Och här är han, killen som en gång valde ett av de värsta yrkena som finns, tror jag, att ställa sig i ett handbollsmål. Hur tänkte du då, Daniel Frey Andersson? Oj, det är ju jättelänge sedan, men jag började faktiskt min handbollskarriär som mitt sexa. Och jag var ganska gammal, 12-13 år tror jag. Hade varit fotbollsmål från jag var liten. Så efter första turneringen frågade min coach om jag ville testa målet i handboll också, och så blev det det. Vad är skillnaden då mellan fotboll och handboll som målvakt? Alltså, det är ju stor skillnad, men ändå ganska lik. Men alltså, det är ju... I fotbollen då slänger man sig lite mer runt och väntar mer på bollarna kanske. I handboll är det mer reflex och göra sig stor och sånt. Kanske. Men vi har ju sett dig under den här tiden i Guif göra några fotbollsräddningar också. Ja, okay. Alltså, det var ju mer när jag var yngre att jag slängde mig mycket på alla bollar. Och det gillade inte mina handbollstränare, så man har jobbat det bort på något sätt. Men jag tror ändå det hjälper av varje fotbollsmålet. Du har ju spelat på Island i Valur. Du har spelat danska ligan, handbollsligan med Rikko och AIK. Och så kom du till Eskilstuna Guif säsongen 20 i juni. Hur trivs du här i Eskilstuna Guif? Jag trivs jättebra här. Jag får säga, jag har inte spelat med AIK. De bytte namn när jag lämnade. Så, ja, men vilken tur! Du började aldrig spela AIK. Ja, precis. Nej, men jag trivs jättebra här. Alltså, första säsongen, det var ju... Alltså, det var ju coronatider liksom, så det var inte... Inga fans i hallen och sånt. Men jag har ju spelat mot Guif också med Rikko, och det är bra stämning här. Och det är kul. Mer handbollstad än Stockholm kan man säga, så det hjälper att det är mer intresse för handboll vart man spelar liksom. Så jag trivs bra här. Hur är skillnaden då handbollsmässigt mellan Island, Danmark och Sverige? Skulle jag nog säga isländska ligan och handbollsligan är ganska lika på det sättet. Många unga spelare, lite snabbare spelare och sånt. Fast handbollsligan är ju på högre nivå, så danska ligan är kanske mer liknande Bundesligan. Stora skytter och jättetekniska kantspelare och sånt, så ja, ungefär så. Vad ser du som din styrka som målvakt? Förr i tiden brukar jag alltid säga att det var 9 meter skott och sånt. Men nu har det jämnat ut sig lite tycker jag. Men jag tycker min styrka är att jag är med i matchen på flera sätt än bara kanske stå i målet. Jag försöker vara lite aktiv och snacka och skrika och bygga stämning och sånt också. Så ja, jag skulle nog säga det. Hur skönt är det för en målvakt att få dra bollen från eget målområde rakt bort till andra sidan i mål? Hur känns det? Ja, men det är ju jättekul. Alltså jag vet att inte alla gillar den regeln med 7-6 och sånt. Och jag kan ju hålla med på något sätt om det, men det är ju kul att man får göra mål ibland också. Och det är ju, ja, det fick man inte göra första åren i min karriär liksom, när den regeln inte fanns. Känner du direkt när du har slängt iväg bollen att den här kommer att gå in? Känner man av så? Ja, det gör man faktiskt. Alltså, ibland kan den gå in om man inte, även om man inte känner jättebra, men när man släpper den, och då vet man oftast att det här kommer att bli mål. Så. Det vi avslutar med 5 snabba. Island eller Sverige? Island. Publik eller publikfritt? Publik. Kaffe eller te? Kaffe. Match eller träning? Match. Och sen den här. Hamburgare eller korv? Hamburgare. Du går ifrån korv, för korv på Island, det är väl någonting som är väldigt stort? Ja, det är det. Ja, vissa skulle nog säga det var vår nationalrätt, men... Ja, men hamburgare är ändå bättre att säga, tycker jag. Och på tal om hamburgare då, så finns det inga McDonald's på Island. Nej, det är rätt. Vi har ingen McDonald's.